Den första strategin, spåkulan, handlar om att aktivera din förförståelse. Medvetet tänkande innefattar ett komplext samspel mellan hjärnceller. Om du exempelvis läser rubriken Fossila bränslen aktiveras en komplicerad karta av miljarder hjärnceller. En karta kan liknas vid ett nätverk eller en krets av hjärnceller som tänds. Kartan över fossila bränslen knyter an till språkkretsar och kopplar kanske ihop ordet fossila bränslen med energikälla, klimatförändringar, kol, förbränning. Rubriken kanske också kopplat till minnet av en dokumentärserie du sett om miljökatastrofer. Dina långtidsminnen aktiveras helt enkelt. När du aktiverar din förförståelse så aktiveras alltså olika kretsar i hjärnan och plockar fram det du redan vet. Minnen du redan har. Fördelen med att aktivera förförståelsen är att det kommer bli lättare att fylla i eventuella luckor i en text. Ju mer information du har, desto lättare kommer det bli för hjärnan att läsa mellan raderna. Om du inte aktiverar dina kartor kan du förlora sammanhanget och det blir svårare att förstå en text. Låt oss läsa en text utan rubrik, vilket innebär att du inte aktiverar några kartor. Vad tror du att texten handlar om? Processen är ganska enkel. Först lägger du föremålen i olika högar. Ibland räcker det med två högar, men ibland krävs fler, beroende på kvalitet och hållbarhet. Se gärna till att ha stora högar för att spara energi. Små högar kan du vänta med tills de har fyllts på, och då kan du med gott samvete köra igång. Ganska lurigt, va? Men om jag säger att rubriken är tvättråd, blir nog texten lättare att förstå. En annan viktig koppling mellan hjärnan och spåkulan är en av hjärnans grundläggande principer om att den ständigt söker efter mönster och fyller i det som saknas. Man kan likna den vid en spådomsmaskin. Och spåkulan i lässtrategierna blir en påminnelse om detta. Om man missar en del sinnesintryck eller information kan hjärnan själv fylla i de luckor som uppstår. Fiffigt! Hjärnan försöker hela tiden se mönster och förutspå det du hör, ser och läser. Läs följande text så förstår du hjärnans förmåga att utifrån ungefärliga mönster göra lyckade gissningar. När du ska börja läsa ett nytt avsnitt ska du såklart hjälpa hjärnan på traven genom att både aktivera olika kartor och försöka skapa ett sammanhang och en helhet att utgå ifrån. Då blir det lättare för den att förutspå. När du förutspår skapar du ett skelett av texten. Det blir ju lättare att se vad ett pussel ska föreställa ju fler pusselbitar som satts ihop. Om du istället börjar läsa och fastnar i detaljer, förlorar sammanhanget och helheten försvinner, då blir det svårare för hjärnan att fylla i luckor. Ungefär som att alla pusselbitar ligger huller om buller utan att sitta fast i varandra. Och sist, men inte minst, handlar spåkulan om att skapa positiva förväntningar och känslor kring texten. Försök att se det meningsfulla i att läsa texten. Kanske du kan tänka att den kommer att förbereda dig inför nästa prov, lösa ett problem eller dra en slutsats eller ta nästa steg i ett ämne. När du upplever att något är meningsfullt frigörs en signalsubstans i hjärnan som heter dopamin. Dopaminet är rena dunderkuren för lärande eftersom den gör dig nyfiken, öppen och mottaglig för ny information.